Hej! Varmt välkomna till oss på Internetstiftelsen. Vad kul att se er här. Hoppas ni har haft en fin midsommar. Och jag ska också passa på att hälsa er som följer vår livesändning välkomna. Kul att ni också är här. Ja, idag släpper vi ju rapporten Svenskan och internet valspecial. Och det är en väldigt spännande rapport. Jag heter Jannike Tillå och jag är kommunikations- och affärsområdeschef på Internetstiftelsen. Och jag ansvarar för de delar som handlar om internetfrämjande projekt. Internetstiftelsen är en oberoende allmännyttig organisation som verkar för att bidra till ett internet som är bra för samhälle och människa. Och det gör vi på massa olika sätt. Bland annat genom olika utbildningsinsatser. Vi jobbar med konferenser, vi jobbar med olika verktyg, undersökningar, forskningssamarbeten och så vidare. Men idag ska vi prata om Svenskan och internet valspecial. Vanligtvis så kommer ju den här rapporten på hösten. Och det kommer den göra även i år. Men när vi satt och planerade årets rapport så började vi diskutera hur internet egentligen fungerar som arena för politisk information och dialog. Så kom vi fram till att det vill vi undersöka lite närmare. Så tänkte vi att vi också skulle vilja släppa de kunskaperna i en egen rapport innan valet. Och det är därför vi är här idag. Vi hoppas att den här rapporten ska bidra till ökad kunskap och förståelse för attityder och beteende kring internet och politik. Och förstå hur arenan internet och sociala medier egentligen fungerar för oss när det gäller att diskutera politik och ta till oss politisk information. Idag kommer vi inleda med att Björn Appelgren från Internetstiftelsen presenterar rapporten. Och sen kommer vi ha två gäster och diskutera lite vidare de saker vi har lärt oss av rapporten. Så efter presentationen av Björn så kommer vi ha en liten paneldiskussion och jag presenterar våra gäster lite närmare då. Men då hälsar jag dig välkommen. Tack Jannike. Kul att se att det är så många som är här. Jag vill också passa på att säga hej till de som följer oss på Facebook. Jag heter Björn Appelgren och är projektledare för digital folkbildning här på Internetstiftelsen. Och det är jag som har fått den stora äran att presentera den här rapporten som Pamela Davidsson, du kan räcka upp handen tycker jag, som du har lett arbetet kring. Jag tänker också att en timme inte är jättemycket tid och vi vill ju ge så mycket tid som möjligt till våra inbjudna gäster. Så vi kommer att lyfta det som vi tycker är viktigast här på scen och sen så får ni grotta ner er mer i rapporten som är lanserad på nätet just nu. Ni får ju med er en tryckt kopia också. Kort då, 2811 intervjuer har gjorts i den stora undersökningen Svenskan och internet. När vi pratar om samtliga i den här rapporten så är det 2542. Undersökningsperioden är februari till mars 2018 och gruppen förstagångsväljarna är de som är födda 1997 till 2000, även de som inte har fyllt 18 år på valdagen. Och vill ni veta mer om liksom metod och urval och så kommer Pamela finnas här efter. Där finns det säkert jättemycket frågor kring. Och det finns också ett utförligare metodavsnitt på webben som man kan läsa. För att ge er en liten hint om hur många 1% är. Så den 1 januari 2018 så bodde det ungefär 8,2 miljoner svenskar som var 16 år eller äldre i Sverige. Så 1% när jag pratar om samtliga eller svenskarna är alltså ungefär 82 000. Och 1% när vi pratar om internetanvändarna är ungefär 77 000. Då kör vi. Internetvalet är här, skriver vi i rapporten. Och det gör vi för att internets betydelse som informationskälla och arena för politiskt engagemang ökar. Framförallt så handlar det om att en stor majoritet av internetanvändarna anger att de tar del av politisk information på nätet. Det är hela 71% som gör det. 2014, som ni ser, så var motsvarande siffra bara 47%. Från en knapp minoritet till en ganska klar majoritet med andra ord. Och tittar vi på siffran så har den faktiskt ökat årligen sedan vi började ställa frågan 2005. Kollar vi på förstagångsväljarna isolerat så är det 80% av förstagångsväljarna som anger att de tar del av politisk information på nätet. Och bland politiskt intresserade så är det 88%. De som inte är intresserade då är det bara 37%. Generellt sett kan vi säga att siffran för att ta del av politisk information på nätet sjunker ju äldre man är. Vi ser också att fler internetanvändare har uttryckt sin politiska åsikt på nätet än förut.
2010 var siffran 10%, 2014 var den 13%, nu är den uppe i 20%. Alltså var femte person anger att de har uttryckt sin politiska åsikt på nätet under det senaste året. Tittar vi enbart då på 2018 så ser vi den här skillnaden mellan kvinnor, män och förstagångsväljare. Män uttrycker sin politiska åsikt på nätet oftare än kvinnor. Men mest benägna att göra det är förstagångsväljarna och de som är politiskt intresserade, såklart. Men det har jag inte med i det här diagrammet. Om vi tittar på vilka man diskuterar politik på nätet med, så anger 23% att de diskuterar politik med likasinnande och 17% att de diskuterar med politiska meningsmotståndare. Det här mönstret går igenom i alla åldersgrupper, men är som mest markant upp till 45 års ålder. Var femte person anger att de har sökt upp en politiker på nätet. 22% anger att de har gjort det. Där ser vi också att siffrorna har ökat. 2010 var det 8% och 2014 var det 15%. Jämför vi då förstagångsväljarna, den rosa förstoringsglaset här, med övriga, det orangea, så ser vi att det är mycket vanligare att förstagångsväljare söker upp politiker på internet. Det är också en märkbar skillnad beroende på hur politiskt intresserad man är, självklart. Mycket politiskt intresserade så är det 38% som anger att de har sökt upp politiker på nätet, och de är inte alls intresserade, bara 9%. Förstagångsväljarna verkar ju generellt sett också ha en större tro på internet vad gäller möjligheten att engagera sig politiskt. 67% av förstagångsväljarna tycker att internet gör det enklare för fler att delta och engagera sig i politiken. När vi kollar på samtliga så är det bara 48%. Och jag ska säga det, i den här frågan så har man fått svara på en 5-gradig skala, och de här siffrorna anger då de som har svarat 4 och 5 på den här skalan. Tittar man på hur svaren fördelar sig över hela den 5-gradiga skalan så ser det ut så här. Och då tycker jag att det här är lite spännande, att det är 16% som inte instämmer i påståendet. Vi har en ganska stor mittenkolumn här. Det är också bara 8% av förstagångsväljarna som inte instämmer i att internet gör det enklare att delta och engagera sig i politiken. Jämför vi män och kvinnor så är det 53% av männen som instämmer i påståendet och 44% av kvinnorna. En svag överdel där för männen, så att säga. Vi har också frågat svenskarna om de tycker att internet gör samhället mer demokratiskt. Och som ni ser så har förstagångsväljarna även här en större tilltro till nätets demokratiska möjligheter än genomsnittet. Och jag kan tycka personligen att 30% som instämmer i påståendet är en ganska låg siffra. Men tittar vi på den här sliden så ser vi att det bara då är 23% som inte instämmer i någon grad. Och kanske är det så att de här 30% i mittenstapeln som har svarat på mittenalternativet har en ganska sund inställning till internet. Jag tolkar den lite som att man ser både demokratiska möjligheter och utmaningar om man har svarat på det där mittenalternativet. Och jag är benägen att hålla med om att det är så. 39% av internetanvändare uppger att de har diskuterat eller tagit del av andras åsikter om lokal sakpolitik på nätet. Och som ni ser här så är staplarna i åldersgruppen 26-35 och 36-45 större. Det är också vanligare att föräldrar med hemmavarande barn diskuterar lokala sakfrågor på nätet. I år har vi också frågat om internetanvändarna har deltagit i en hashtag-kampanj under det senaste året. Och 15% av internetanvändarna uppger att de har gjort det. Vi ser att det är 3 gånger fler kvinnor än män som har gjort det. Frågan här är ställd: har du någon gång deltagit i en hashtag-kampanj, exempel MeToo? Det kan ha färgat av sig lite grann, men det är ingenting som rapporten egentligen svarar på. Men frågan är ställd på det sättet, så det ska man vara medveten om. Samtidigt som fler tar del av politisk information på nätet så minskar internetanvändarnas förtroende för information på nätet. 2017 är det här, så var det 44% som ansåg att det mesta eller all information som de tog del av på internet var pålitlig. 2018 så är siffran 40%. Och det här tycker jag är ganska intressant, för man kan kanske se det på två olika sätt. Det positiva kanske är att man har ett mer kritiskt förhållningssätt till information
Och den negativa tolkningen skulle kanske vara att mängden vilseledande information har ökat. Det svarar inte rapporten på heller. Men hur som helst, internetanvändarna som är under 36 år är generellt sett mer skeptiska än de som är äldre än 36 år. Vi har också frågat specifikt Facebook-användarna, den blåa cirkeln här, vad de tycker om den politiska informationens pålitlighet på just plattformen Facebook. Och då är det endast 12% som anser att den mesta eller all information på Facebook är pålitlig. Hur står det till med den upplevda källkritiska förmågan då? Jo, hälften av internetanvändarna uppger att de kan avgöra om information på nätet är sann eller falsk. Och som ni ser så sjunker den upplevda förmågan med åldern. Och här slänger jag in ett litet tips till alla som känner att de behöver lära sig mer om källkritik och hur informationsflödena på internet fungerar. Vi har precis lanserat internetkunskap.se, eller vi gjorde det vid årsskiftet ungefär, där man kan lära sig mer om de här frågorna om man känner att man behöver. Grundläggande digital kompetens för vuxna på internetkunskap.se alltså. Det där var väl det lite mer positiva spannet av rapporten. Att internets betydelse ökar och fler engagerar sig och fler hämtar information om politik på nätet. Men det här internetvalet innebär också en del utmaningar. Internets ökande betydelse för politiska engagemang kan vi se då att näthat gör att många avstår från att delta i politiska samtal på nätet. Så här ser siffrorna ut. 14% av internetanvändarna uppger att de har utsatts för näthat eller att någon har skrivit något negativt om dem på nätet. Där är yngre och kvinnor mer utsatta. Och hela 61% av dem som anger att de har uttryckt sin politiska åsikt på internet har också drabbats av negativa, kränkande kommentarer eller näthat. Vi ser också vissa tendenser på att det här näthatet leder till självcensur. 27% av internetanvändarna uppger i undersökningen att de det senaste året har avstått från att uttrycka politiska åsikter på internet för att just undvika hård kritik, hat och hot. Och kollar man på den gruppen som uppger att de har utsatts för näthat, då är det hela 44% som också uppger att de har avstått från att uttrycka sin politiska åsikt. Och här tycker jag att vi ska stanna upp lite och tänka, för här har vi en väldigt stor utmaning. I en demokrati där internet spelar en allt större roll för det politiska engagemanget så är det ju oerhört viktigt att alla som vill vara på nätet vill, kan och vågar vara det utan att utsättas för näthat. Och jag tänker att vi har ett gemensamt ansvar här för att förbättra diskussionstonen och stå upp mot kränkningar, inte minst då kanske riksdagspolitiker och stora opinionsbildningar som befinner sig på sociala medier och debatterar. Den här bilden är intressant. För första gången inför ett val är det fler som vill förbjuda extrema åsikter på nätet än som tycker att folk ska få uttrycka dem. Rapporten svarar inte hur de som har svarar inte på hur de som har svarat tolkar själva begreppet extrema åsikter, men det är jätteintressant här att fundera på hur man väger det mot yttrandefriheten. Så det här bollar jag gärna över till panelen sen och vill jag gärna höra vad ni tänker om det här. Internet i all ära, men TV dominerar fortfarande. Jag ber om ursäkt för en lite rörig slide. Vi kunde inte lösa det på något annat sätt. Men vi har ju återigen då bett svenskarna att värdera de olika informationskällorna inför valet. Och som ni ser då så är TV topp. Och sen kan man väl säga att det är en väldigt jämnt om andra platsen där med papperstidningar, vänner, familj, dagstidningar och radio. Vi ser att webbsidor på nätet kommer sen och så text-tv. Och sen har vi sociala medier, Facebook, Twitter och YouTube i botten. Intressant här, trenden verkar vara att alla informationskällor värderas högre år efter år. Och det kan ju handla om att vi har fler kanaler att ta del av information på och att man ändå liksom uppskattar alla de här kanalerna. Men det finns ju skillnader här också då, om man jämför förstagångsväljarna med övriga. Förstagångsväljarna är det rosa och övriga är det lila. Som ni ser så värderar förstagångsväljarna digitala kanaler högre än den övriga gruppen. Och trots att sociala medier hamnar i botten så ser ni att de ändå
värderar sociala medier mycket högre än den övriga gruppen. Facebook är dubbelt så många som säger det är viktigt. Twitter 3 gånger så många och YouTube hela 4 gånger så många som anger att det är viktigt. Jag tror jag håller tiden. Det går jättefort det här. Avslutningsvis, det här med att kunna rösta via nätet. Det är en knapp majoritet, om vi kollar på den blåa siffran, som anger att de vill kunna rösta via nätet istället för att gå till en vallokal. Och det är också vanligare att vilja det om man inte är intresserad av politik. Så eventuellt går det att höja valdeltagandet här. Men som många av er redan vet så finns det ju jättestora utmaningar med att rösta via nätet. Det är ju bland annat risk för påtryckningar, att valhemligheten inte kan garanteras som när vi går in bakom en skärm. Och sen så finns det ju säkerhetsaspekter om infrastrukturen och sabotage av själva liksom röstningsförfarandet och rösträkningen. Men en knapp majoritet i alla fall vill kunna rösta via nätet. Tack för mig. Vilken fart. Egentligen så skulle vi nu ta lite paneldiskussion, men jag tänker att det gick väldigt snabbt och det kan ju faktiskt vara så att någon har någon fråga redan nu på undersökningen. Så har ni det eller har ni som följer oss via livesändningen en fråga, så skicka in den nu. Vi hinner med den innan vi sätter igång paneldiskussionen. Ja, här har vi en. En detaljfråga. Skrev eller sa hur många som sökte upp politiker. Menar du sökte information om dem eller sökte kontakt med dem? Har tagit kontakt med en politiker. Kontakt var det verkligen viktiga. Ja. Har vi någon fråga från Facebook? På livesändningen? Men då hälsar vi panelen välkomna. Vi har ju Britt Stakston, mediestrateg. Specialiserad på sociala medier, har skrivit flera böcker i ämnet också. Och Jean-Paul Roa, som är biträdande kommunikationschef för Socialdemokraterna. Med speciellt ansvar för budskap och kommunikationsdelarna i det här. Och Björn. Välkommen upp. Tack. Tack så mycket. Ja, nu när ni har tagit del av den här rapporten, hur fungerar egentligen internet som arena för politisk dialog och informationskälla? Britt, vad säger du? Oj, det är en stor fråga. Det är ju verkligen både och. Du får inte ur mig samma otroliga entusiasm som du hade hört för 10 år sedan. Så är det ju inte. Problemen är uppenbara. Vi behöver jobba med dem. Och samtidigt är ju internet en otroligt naturlig del i våra liv. Och som absolut bidrar till att det blir liksom porösare gränser mellan olika rörelser, möjligheter att ta del i politiska samtal, möjlighet att agera själv. Men jag tror vi återkommer till en del av utmaningarna. Mm. Vad säger du, Jean-Paul? Ja, jag ska väl vara lite tråkig och säga att jag håller helt med. Tittar man några år tillbaka så såg jag och många andra som jobbar med politisk kommunikation att här har vi liksom stora möjligheter. Tittar man liksom valet 2014 så jobbade ju vi väldigt mycket, men vi såg också att alla kanske liksom inte var riktigt där som man ser nu, att man söker information på internet och så vidare. Men det som är mest uppenbart just nu är ju alla de utmaningar som vi faktiskt har. Inte bara med när det gäller allt från källkritik, alltså sådana frågor som är väldigt nationella, men vi har ju också valpåverkan, vi har ren sabotage, hat och näthat som faktiskt är organiserat. Så att de utmaningarna är ju väldigt, väldigt stora. Ja, verkligen, det ser vi ju. Vi ser ju att det pågår en självcensur, vilket är oroväckande på många sätt. Hur ska man göra? Vad finns det några lösningar för att få ett bättre samhällsklimat och att internet faktiskt kan bli den fantastiska plattformen för dialog som vi skulle kunna ha den till? Finns det några förslag? Har du några, Britt? Absolut. Hur mycket som helst. Jag skriver upp här. Ja. Här kommer den största bollen till dig som jag inte förstår att politiken inte har jobbat mer med. Och det är det faktum att
Det finns ju en fantastisk svensk forskning som man måste läsa om man är intresserad av de här frågorna. Och det är ju den studie som har gjorts av 6000 unga i att förstå hur vägarna till politiskt engagemang ser ut idag. Som är tvärvetenskaplig, gjord under 4 år, ledd av Erik Amnå på Örebro universitet. Där ser man ju att det finns en otroligt stor grupp, dryga 45%, som är standby. Som har god koll, som är redo att aktiveras om de känner sig behövda. Och jag vill ju hävda att Feministiskt initiativ i förra valrörelsen var bäst på att engagera unga feminister och känna att vi behövs. Och jag tror att det här är den minst berättade historien om att väldigt många av oss är ganska nöjda med demokratin som den är. Den här svenska studien har även testats på äldre grupper i Storbritannien och visar samma resultat. Vi är en stor grupp och särskilt tack vare ny teknik som faktiskt har koll. Och då känner jag, låt dem veta att de behövs istället för att lira på andra planhalvor om jag ska vara riktigt utmanande. Ja, då får du ge en replik, Jean Pablo. Vi är många som jobbar med politik som känner till den forskningen. Och så är det ju såklart. Jag håller med. Feministiskt initiativ fångade upp någonting i förra valrörelsen. Sen tror jag att det finns en utmaning. För jag kan ju bara prata för oss som Socialdemokraterna. Vi har ju organiserat människor i 100 år och gjort det väldigt, väldigt framgångsrikt. Det är klart att vi ska klara av att organisera idag också. Den stora utmaningen är ju någonstans att jag tror att det blir lite av ett klicksamhälle. När man ser här frågor kring politik, då kan man ju liksom filosofiskt djupa sig. Vad menar man är politik? Är det liksom en like på en delningsbild när man backar Jimmy Durmas? Är det engagerat i politik? Alltså så att det finns ju såklart... Det är svårt att liksom fånga upp, och vi ser ju också att förstagångsväljare, unga framförallt, vill ju liksom, känner att man inte vill engagera sig politiskt, så man måste liksom, säga ja till ett helt partiprogram. Och där finns ju, det är ju liksom en kulturförändring som såklart behöver ske, som vi, jag tror vi och andra jobbar med. Tyvärr så är ju de som lyckas allra bäst med sin organisering inte Feministiskt initiativ, utan kanske mer rasistiska, högerextrema rörelser. Och det är för att de har gjort det under väldigt, väldigt lång tid. Och där ligger vi lite... Men lite ni efter. Har gjort det över 100 år. Mm. Ni har gjort det längre. Mm. Så det är ju en fantastisk utgångspunkt, ja, i det. Men de har ju lyckats bygga en känsla av en gemenskap, en ny gemenskap. Alltså där man utnyttjat den nya tekniken. Och där känner man ju att det här giftermålet är emellan. Det skulle man vilja se mer av. Och också tydliga strategier för att aktivera de här som faktiskt är nöjda. Ge dem röst. Just nu är ju internet en arena där de missnöjda får störst röst. Och dessutom ofta inte ens mänskliga missnöjda röster, utan de är liksom duplicerade. Det är liksom bottar som tar fram automatiserade budskap som dupliceras i oändlighet. Och vi delar dem glatt vidare och känner att nu gör vi en viktig insats för saker som borde vara självklarheter. Att vi igår har en landslagsspelare som behöver gå ut och förklara sin svenskhet är väl på något sätt en sinnebild av hur galet det offentliga samtalet är just nu. Och jag tror ju absolut. Det finns ju, man går då till frågan om näthat. Vi jobbar ju väldigt, väldigt mycket med organisering och engagemang. Och för vår del, det är ju kanaloberoende. Det kan ju vara liksom, de som vill stå på ett torg kan få stå på ett torg. De som vill liksom vara på nätet kan få vara på nätet. Men det vi ser att de som står på ett torg riskerar inte att utsättas för hat. När man knackar dörr, vilket vi har också gjort väldigt lång tid. Folk är ju supertrevliga. Och så går man liksom in på nätet och får liksom massa hat och hot slängt på sig. Och det ser vi, de som är politiskt aktiva i progressiva rörelser tenderar liksom att få... Så där handlar det mycket om att stötta upp varandra och hitta strukturer för att liksom göra det tillsammans. Men också utbilda, och tyvärr så är det ju en del av liksom den politiska vardagen för en gräsrot som är väldigt engagerad. Att man räknar nästan med att få hat och hot. Och där har vi ju ett ganska stort demokratiskt problem som också begränsar faktiskt möjligheterna till just... Och det är klart att det finns strategier bakom också, att man har sådana här bottar som hotar och hatar för att människor som har andra värderingar inte ska engagera sig. Men hur jobbar ni mer specifikt i digitala kanaler för att skapa det här engagemanget? Är man där?
Ja, exakt hur vi gör får jag återkomma till efter valet. Men det är klart att det är en jätteviktig del av vårt arbete. Och inte bara för mig som jobbar med kommunikation, utan för alla liksom de delar av vår organisation som jobbar med organisering och engagemang. Så att det inte liksom, och det kan man ju titta tillbaka till när man ser de första utvärderingarna av valrörelsen, där man liksom pratade om att nästa val blir internetvalet, det är väl 2006 någon gång. Och där handlar det ju mycket om att kommunicera sina budskap, och det gör det ju fortfarande, men till mycket, mycket större del så handlar det om organisering och skapa, liksom, skapa engagemang. Och vi ser att det är lättare och när det är negativa budskap. Om man tittar liksom Twitter, som inte på något sätt är representativ för det är så få som är där. Men vad är samtalen där som ja, det är ju kanske inte de mest peppiga frågorna. Men Björn, du som har dykt ner i det här materialet ganska rejält. Hur viktigt tror du att sociala medier är för det politiska samtalet eller för politiken? Nej, men det ser vi ju att det blir viktigare och viktigare. Jag skulle inte bli förvånad om det är en ökning även inför nästa valrörelse. Jag tycker det är intressant det här som vi var inne på med näthat. Att det är så enkelt att... Och du säger att de kanske är mer missunnsamma och hatiska, liksom grupperna och organisationerna är bättre på det. Och jag tror att det finns en nyckel här som politikerna och liksom de, måste jag säga, goda opinionsbildarna inte har hittat. Och det är att hur får jag ut mitt budskap utan att liksom hänfalla mig åt det här sensationella och det här kanske lite kortfattade som ändå premieras på sociala medier i klicklogiken. Det är svårt, men jag tror att det går att göra, och jag tror att vi också måste liksom försöka hitta den. Det går inte att tuffa på i samma typ av kommunikation som man alltid har gjort. Vi ser ju i andra undersökningar att fler och fler deltar i privata eller stängda grupper på Facebook till exempel. Facebook är ju en stor arena för ganska många, men det finns ju också andra arenor såklart. Finns det en problematik i att vi stänger in oss i stängda grupper och diskuterar frågeställningar och gärna med människor, kan vi se också undersökningar som stryker våra egna åsikter medhårs? Och finns det också en risk att det finns människor som hamnar utanför det politiska samtalet? Britt? Ja, alltså dels så tror jag att det är viktigt att förstå att vi vill inte dela allt med alla. Det handlar ju om organisering, mobilisering, fördjupning, där ju stängda grupper är ett sätt att i en väldigt nischad fråga kunna bottna väldigt i frågor på det sättet. Det tror jag bara är fantastiskt. Det är ju apropå flera arenor där du kan bjudas in och bli delaktig och så. Sen är det ju det senaste halvåret tycker jag har varit djupt bekymmersamt. Jag har så ofta fått frågan om vi behöver en ny demokrati. Ingenting skrämmer mig mer än det. Vi behöver ingen ny demokrati, men vi behöver förfina den. Och du är inne på en av de viktigaste komponenterna, och den handlar ju om delaktighet. Och där finns det ju mycket att göra, men där är ju inte internet problemet i sig. Men det här med att gå utanför sin egen filterbubbla. Jag tycker nog att siffrorna här inte var så stora som man kanske skulle kunna tro. 17% har ändå diskuterat politik med andra och 23 hellre med likasinnade. Och det tror jag ju också handlar om att hitta de här trygga rummen där vi faktiskt kan diskutera med våra politiska lösningar och kunna fördjupa. Men det är ju bildningsfråga att vilja gå ut och få andra perspektiv. Och det är en resa vi är mitt inne i. Och där finns det väldigt, väldigt mycket att göra fortsatt. Men det är en klassisk bildningsfråga att faktiskt vilja debattera, att söka andra perspektiv. Och där behöver vi alla hjälpas åt. En av de riktigt fina siffrorna i den här rapporten handlar ju bland annat om det stora intresset för lokala sakpolitiska frågor. Då kompletterar man den traditionella mediebilden som tenderar att mycket dra växlar på spelteorier och kanske lite skandaler. Så då har vi en arena där vi kan diskutera sakpolitik och lokalt, och familjens roll. Alltså det tydliga sambandet, och det visar även andra forskningar refererar till, att familjens nyckelroll i att just skapa ett intresse för
politik. Och politik är alltid vår vardag. Och det tror jag är jättefint att internet faktiskt kan bidra till att känna att politik är det mesta som berör mig. Och så ska jag söka svar på vad är vårt samhälles gemensamma lösning på de här frågorna. För det tenderar vi att glömma bort i en tid där allas yttrandefrihet är det viktigaste av allt. Tillsammans måste vi välja en väg. Här sitter en representant för en lösning. Och det är de här frågorna vi måste se sambandet emellan. Björn, vad säger du? Ja, nej, men jag tänkte haka in där att de studier som har gjorts på det här filterbubblebegreppet visar ju kanske inte att vi kapplas in i lika stor utsträckning som vi kanske trodde från början, utan att internet faktiskt har vidgat vår världsbild, och vi har lättare att ta till oss information om vi bara vill. Så nyfikenheten är ju en nyckel här. Och jag tycker vi ser när man värderar alla informationskällor att alla informationskällor anses vara viktigare. Där har vi ändå liksom någonting att börja jobba på, tänker jag. Det verkar finnas ett intresse för att i alla fall ta till sig information. Och Jean Pablo, hur gör ni för att säkerställa att ni har en bred väljarskara? Hur når ni alla människor? Alltså det finns ju, lär ju finnas grupper som inte konsumerar traditionella medier, och ni kanske inte är på Facebook. Vad gör man? Men jag tror att, bara för lite grann gå tillbaka till det, jag tror att det är jättebra att man engagerar sig lokalt. Jag är inte alls rädd för de här frågorna. Men om det läggs ner en skola det var väl någon här i närheten. Så det är väl jättebra att de som berörs av det engagerar sig lokalt. Så att jag tror det är viktigt. Sen är det ju, vår uppgift är ju som då en bred folkrörelse som finns representerad överallt, också var representerad överallt. Det innebär att man är både representerad i lokalsamhället. Det där när man liksom pratar om politiker, jag är ju politisk tjänsteman, det är väldigt få som är avlönade politiker. De flesta politikerna tillhör ju ett lokalsamhälle och är också engagerade i lokalgruppen eller engagerade på lokal nivå. Så att jag tror inte, det är bara liksom ytterligare ett väldigt bra rum där vi är närvarande. Och just det här bildningsuppdraget som du är inne på, det är ju någonting som vi tar också återigen med vår historia på väldigt stort allvar. Hur ser vi till att människor som vill engagera sig politiskt också får den möjligheten och liksom den kunskapen? Och återigen, det är det som jag tror liksom är det som är svårast för oss. Det är liksom att pusha alla de här människorna och våga börja ta samtalet på nätet. För det finns ju någonting annat som den här undersökningen kanske inte djupar i, men det handlar ju också att om man liksom vill argumentera för någonting så känner man ofta att man behöver ha stor kunskap, medan då andra kanske argumenterar utifrån fake news och annat. Så att där finns ju också liksom en jätteviktig att man vågar överhuvudtaget vågar vara närvarande. Och där ser jag att vi har utvecklats under väldigt, väldigt kort tid. Men det kommer ta tid. Och det är ju en utmaning för lokalpolitiker. Alltså det blir ju ännu närmare där du är på en liten kommun, en liten ort. Vissa av de yngre målgrupperna vill att du är tillgänglig. Mm. Hur klarar man av det som politiker? Du var själv inne på. Man har ett jobb upp till och man ska finnas tillgänglig på ett nytt sätt. Hur fixar man det? Jag tror i grund och botten när man är engagerad i politik så tycker man ju om dialog. Jag har nog träffat få lokalpolitiker som inte är intresserade av att ha dialog med de som bor i en samhälle eller liksom pratar om frågorna där det blir problematiskt. Och där har vi ju också sett flera exempel på det, när det liksom ofta organiserade attacker, att man liksom helt plötsligt så blir man spammad av liksom hotfulla kommentarer, och tittar man lite djupare på det så är det kanske fejkade profiler och annat. Så att återigen, det är ju framförallt det som gör att människor inte liksom vill engagera sig i den dialogen. Så det tror jag är det absolut viktigaste, den demokratiska utmaningen med just internet. Och Björn, du hade en tanke? Men jag tycker det är spännande det här med att politiker vill ha dialog och inte ska vara rädda för dialog. Jag tror också att man måste vara medveten om vad man liksom utsätter sig lite för när man är på sociala medier. För det blir en väldigt flod av kommentarer. Och jag har personligen i mina flöden, då, alltså helt personlig betraktelse, sett flera liksom politiker och opinionsbildare som liksom för ut sin åsikt eller sin poäng
och lite avstår från att svara för att det blir för mycket. Och då tycker jag att det kanske blir problematiskt. Alltså finns man där så ska man också kunna hantera den där dialogen. Annars måste man hitta en rutin för att göra det. För att det måste vara ett meningsutbyte. Inte bara att man skriker ut någonting som kanske sen inte visar sig stämma eller är vinklat åt ett håll. Utan dialogen är jätteviktig. Det tror jag faktiskt att många politiker och opinionsbildare kan bli bättre på. Många är bra på det, ska jag säga. Men många säger också att jag hinner inte svara. Eller jag vill inte svara. Jag får stresssymptom. Och det blir lite konstigt då. För då säger man vad man själv tycker. Man kan inte bemöta. Ja, alltså här handlar det ju också om att det där är ju också en konsekvens av det, hur det politiska samtalet, särskilt kring vissa frågor, fullständigt har kapat. Så att det har skapat en rädsla också för interaktionen. Men visst är det så att man ska använda de här plattformarna även till dialog. Men det man behöver nästan mest nu är att ingjuta lite mod i att också sätta stopp när samtalet faktiskt inte är demokratiskt och när samtalet faktiskt blir väldigt hotfullt. Men det jag tänker mig för att låta de här rörelserna mötas, vi ser ju ändå att det finns ett stort intresse att engagera sig politiskt, man upplever att trösklarna är lägre. Och då för att det ska möta den traditionella partipolitiken och dess strukturer, så tror jag det viktigaste man kan göra just nu är att påminna oss alla om vad är byggstenar i en demokrati. Varför är det en fördel med en trögrörlig process? Vi behöver ABC i demokrati. Det är det viktigaste vi behöver just nu för att göra det ultimata utav allt som pågår. För det finns en viss tendens i att när man känner att man kan agera på kort tid. Du kan få 100 000 människor att agera runt om i landet för din fråga under en hashtag. Så föder det ett allt större politikerförakt och ett allt större förakt för den parlamentariska processen. Och den tror jag att vi behöver, och det skulle jag vilja se att politiker förmår att berätta. Berätta berättelsen om demokratin och hur den kan möta de här nya sätten att uttrycka engagemang. För annars kommer vi, det är ju den utveckling vi ser i relation till folkdomstolar i kölvattnet på MeToo. Alltså det finns mycket vi behöver faktiskt lyfta fram i vad fantastiskt det är med trögrörlighet. Att det handlar om representativitet och alla de här sakerna. Och där tror jag en liksom aspekt som vi inte berört är ju traditionell media och vilken roll de faktiskt också har i det här. Jag håller med dig, det är fantastiskt. Men försök att prata med en kvällstidning om långsamma politiska processer och se hur intresserade de är och skildra det. Skandaler däremot, jättegärna. Så att det finns ju också, det här har ju media också liksom ett ansvar, tycker jag. Sen är det klart att vi också har ett ansvar att liksom, och förklara det här. Men där tror jag att medias roll också är viktig. Och vi ser ju också att ju snabbare det går och liksom, klickvänligare det blir och häftigare rubriker, desto bättre är det. Och det främjar ju inte liksom den här demokratiska samtalet. För demokrati är väldigt fint, men också väldigt komplicerat. Saker tar tid, och det ska vi vara väldigt glada för. Vi ska vara glada att det tar tid att liksom stifta lagar, för då får man ju bra lagar och inte slarv. Men det är klart att här har vi liksom ett ansvar, men jag tror också att just de här bitarna så har också traditionell med ett stort ansvar. Ja, de har spelat en jättestor roll i att faktiskt förstärka obskyra åsikter som har representerats av ett fåtal personer målas upp som folkstormar på ett sätt som är problematiskt. Ja, när man läser liksom, om nu är det någon storm, så är det liksom 10 pers på Twitter. Och det är klart att man ska ta det allvarligt, men man ska heller liksom inte förstärka det. Eller när man tittar på politik på liksom kvällsprogram och nyheter, så är det ju mycket spelteori och vem tar vem och sådär. Det främjar ju inte. Så att där tycker jag ändå att de behöver skärpa till sig. Men man tittar ju på just den frågan framåt, vi säger om 4 år eller redan nu är vi här. Det är en stor utmaning i att vi har, alltså förut kunde du jobba med ett par tv-kanaler, någon stor morgontidning som nådde ut med ditt budskap. Idag så har vi helt annan mediekonsumtion. Vi har yngre personer som vill ha en direktkontakt med politiker. Och vi har äldre personer som gärna ser en debatt i tv och gör en val, kanske på sin höjd en valtest på en av våra morgontidningar.
eller kvällstidningar. Och nu har vi grupper som inte alls är på Facebook, de är på Snapchat. Och vad är de om 4 år har vi ingen aning om. Vilken är utmaningen att nå ut? Vi kunde lite mer kanske luta oss tillbaka tidigare. Det blir en stor utmaning. Och sen har vi då de här nya som kommer, de här nya kanalerna som har en klar politisk agenda och som är ganska lika de traditionella medierna i sitt utseende, som gör det svårt att särskilja. Hur når man ut i ett sånt landskap? Hur ser jobbet ut för dig vid nästa val? Jag tror att det finns någonting som är jätteviktigt som man inte kanske tänker på när det gäller första och andra gångsväljare. Om man tittar till exempel på, det finns ju en massa influencers som nu passar på liksom och bjuder in politiker och sådär, politiker som bjuder in sig själva till olika kanaler. Politik och politiker ska man ju granska utifrån deras politik. Jag tycker det blir problematiskt för liksom, traditionella medier har ju ändå journalister som har ett journalistiskt uppdrag. Att man då kan hamna liksom i en jättestor YouTube-kanal och ha liksom en politik som man inte blir granskad på utan bara där och stå heja lite. Där tror jag att det kan finnas liksom att politik blir för, ja men, för ståhejigt. Och det tror jag är ju en utmaning. Hur hittar man balansen mellan seriositet och att man faktiskt blir granskad för de politiska förslag man lägger jämfört med liksom hur man bygger upp sina respektive varumärken. Så det tror jag kommer vara en stor utmaning. Och sen tror jag tyvärr inte att näthatsdiskussionen kommer att försvinna helt, men jag tror att vi har kommit betydligt längre fram. Ja, det är många frågor här. Men direkt apropå influencers så tänker jag mig när Göran Persson dansade med kossan Doris i Bolibompa så väljer man ju idag att vara hos ett gäng influencers. Och visst kan det finnas en viss problematik med att det sällan sker liksom granskande frågor. Det är ganska så här naiva samtal ofta, men det är ofta också inspirerande till vad politik kan vara. Så att jag tror att man där också ska se att vi ser ju i siffrorna vad man har störst förtroende för. Jag tror att man inte ska underskatta väljarnas förmåga att se igenom de här olika aspekterna i ett medielandskap. Och igen är det bildningsfrågor att faktiskt inte förlita hela sin mediekonsumtion på en influencer utan lära sig vad den granskande journalistiken har för funktion. De här alla valkompasser som gör det i en multimedial valrörelse som redan förra året konsumerades friskt. Och det som är spännande är ju liksom att se hur viktig man faktiskt uppfattar att TV och traditionella medier är. Och det om något gör ju att man önskar att traditionella medier skulle hålla sig till sin grunduppgift och just inte förstärka obskyra rörelser för att man vill vara lite snabb och vara på någonting som diskuteras utan ge väljarna bakom kulisserna informationen. Och sen måste jag ändå spana till nästa val. Och jag är djupt orolig för vem som orkar vara politiker i det landskap som finns just nu. SKL har ju också kommit med en ny studie om hat och hot mot förtroendevalda. Alltså tänk er de här 39 000 fritidspolitikerna. Det är ju den stora majoriteten inte ens betalda för att utsättas för hat och hot på det här sättet. Alltså, vem vågar vara politiker? Vi anar inte liksom hur demokratin stressas just nu. Då behöver vi kliva fram och säga vi tror på den här. Det finns en massa förbättringsvägar. En oroande siffra här är ju hur lätt man tänker att extrema åsikter ska inte få uttryckas längre. Det är snubblande nära det som finns en tendens till att vi känner att det här med demonstrationsfrihet det är inte så nödvändigt. Det är klart att nazister inte ska få demonstrera. Är det så självklart? Vad har vi för byggstenar i en demokrati? Det är där vi måste börja och så matcha det mot nätets utveckling. Björn? Jag tänkte återkoppla till det som Britt var inne på med influencers och olika genrer. Så från avsändarsidan så tycker jag väl kanske inte att det är så konstigt att man tar de chanser man får för att sprida sitt budskap på olika sätt. Men jag tror att det... Och relatera till det mediesamhället vi har idag när vem som helst kan uttrycka sig var som helst och få väldigt, väldigt stor spridning på det så hamnar ju ett stort ansvar också på den som konsumerar informationen. Och jag kanske inte är lika övertygad om att den vanliga mediekonsumenten faktiskt gör den här granskningen eller genrebestämningen av information på lika bra sätt som du verkar tro. Jag tror kanske att man blandar ihop ibland. Alltså, jag tror inte att alla tänker på att
journalistik faktiskt är en akademisk utbildning där det faktiskt ligger någon form av kunskap och liksom förtroende bakom, till skillnad från att bara göra liksom budskap på nätet eller mer missräknad journalistik. Liksom. Jag tänker också att medierna har... Det är ju en svår fråga. Många behöver ju tjäna pengar. Men jag tycker man ska tänka lite på hur man, alltså finansieringsmodeller, för att just nu på Facebook så ser vi ju att sånt som kostar delas mycket i mindre utsträckning. Och då lämnar man ett utrymme för public service, men också kanske då för mindre nogräknad journalistik. Och finns användarna på Facebook, då kanske man också ska se till att försöka hitta någon fungerande modell för att vara där med liksom genomarbetade journalistiska, publicistiska och politiska budskap. Facebook har ju kommit med det nya format inför det här valet. Är det någonting ni har kikat närmare på? Ja, lite grann. Ja, vi har ju kikat på det och det finns ju både för- och nackdelar. Jag tycker inte det är så konstigt att förtroendet för nyheter på Facebook är så lågt. Jag tror Facebook har ett litet jobb att göra. Men jag tror fortfarande för vår del så är ju det absolut viktigaste, det är liksom samtalet med människor. Sen om samtalet sker liksom digitalt eller liksom i en dörr, det är ju det som är viktigt. Och det viktigaste är alltid att det är en personlig avsändare för vår del. Vi har ett jättestort Socialdemokraterna Facebook-konto, men jag tror att liksom våra förtroendevalda eller lokalpolitiker är egentligen bättre liksom i det samtalet, för det blir mer personligt. Men jag tror när det gäller just... Ja, jag är lite osäker på... Jag hoppas att Facebook klarar av det här valet i Sverige bättre än vad de har gjort i andra länder. Det verkar så, som att de i alla fall jobbar på det. Ja, de jobbar ju hårt på det och försöker hitta. Lär sig en del från Norge också. Ja... Finns det några frågor från publiken till panelen? Inga? Har ni någonting ni vill tillägga? Har ni fler tankar som vi kan passa på? Ja, här har vi en fråga. Bra. Yes. Inte från publiken då, men väl från Facebook, vilket är samma sak. ska vi se, jag ska hitta den här bara. Just det var en fråga då till panelen. Problematisera gärna skillnaden i attityd mellan kvinnor och män kring internet som politisk arena i relation till utsatthet för näthat och sådant. Tack bra för fråga. Att den frågan bra kom. Fråga. För det är väldigt intressant med de siffrorna där vi ser. Kan du inte påminna oss om några skillnader där? Vi såg ju tydliga skillnader för en gångs skull. Annars brukar ju ligga så 50-50 för det mesta. Menar du näthats? Ja, politiska engagemanget också. Mm. Ja, det är fler män som anger att de uttrycker sig politiskt på internet. Och vi ser också att kvinnor är överrepresenterade i näthatssiffrorna. Jag tänkte relatera till det här internetkunskap.se som jag jobbade med. Där har vi ju tittat på olika forskningsrapporter kring näthat. Det som Moa Bladini har sammanställt kring alla nordiska länder, då visar det sig att kvinnor och män är utsatta för näthat i lika stor utsträckning, men att typen av näthat skiljer sig åt, att män oftast får hot om våld och kvinnor kränks för deras kroppar och på ett sexuellt vis. Sen finns det andra rapporter som visar att kvinnor utsätts i högre utsträckning och att offentliga personer utsätts i högre utsträckning. Och har man det mot sig så är det kanske inte så konstigt att man backar från att uttrycka sig politiskt på nätet om man liksom hela tiden blir utsatt för den här typen av liksom negativa kommentarer som kanske inte har med sakfrågan att göra utan om ens kropp att göra. Liksom. Mm. Och det är väl den erfarenhet vi också har att kvinnliga politiker utsätts i och för sig för näthat oftare. Tittar man på våra flöden, vilka som kommenterar aggressivt, så är det oftast snubbar. Men så att det är klart att det finns... Det är ju en samhällsstruktur som också liksom återspeglas på internet. Jag tror att det är en fråga som man såklart behöver jobba med på nätet, men det är ju en större fråga än så. Nu kommer jag inte ihåg exakt vilken studie det var i, men vi nämner en studie i vår näthatsartikel där som visar att när det kommer till organiserat näthat, alltså som där man liksom samlar folk för att liksom attackera en person, så då är det nästan uteslutande män som ligger bakom den typen av näthat.
Men vi ser redan att det finns, Britta var inne på att man är lite orolig för hur, vem orkar och klarar av att engagera sig politiskt. Om man då lägger ytterligare ett lager på det, vilka kvinnor orkar, det är ju en otrolig utmaning för demokratin framåt om vi hamnar där. Ja, och vilka journalister orkar, det är ju sambandet är lika stort med att journalister utsätts generellt för mycket hat och hot, men ännu fler att kvinnliga journalister gör det. Och självcensuren är ju ett otroligt stort problem. Och jag tror ju, idag har ju precis pressens opinionsnämnd fällt 10 av de 11 anmälningarna över publicering av namn på personer under MeToo-rörelsen. Och jag tror att det fanns, alltså, det är också det omvända perspektivet av att när det är frågor som vi i hjärtat känner, att vi så starkt stöttar hela utvecklingen av, vem vågar sätta emot sig en sån, även om det är en positiv svärm så att säga, och vem vågar granska en sån positiv rörelse. Det krävs, och det tycker väl att den senaste diskussionen under senaste månaden också har visat att det har funnits en otroligt stor nervositet runt att granska nya tidens makthavare också, som ju påverkar samhälle och som just bland annat har en aura av folkdomstol runt sig. Det är komplexa frågor och vi har väldigt fina byggstenar att förhålla oss till i det här läget. Men det är, näthatsfrågan är otroligt central. Och det finns någonting fortfarande kring nätet, att i alla de sammanhang som man ändå diskuterar hur politiker ska vara, i de finaste samhällsprogrammen och så kommer alltid frågan till slut ändå, men hur ska man bara få sticka ut lite i sociala medier? Och jag förstår inte varför vi så här långt efter att internet är en del av vår vardag tror att vi ska vara annorlunda på nätet än vi är i andra sammanhang. Och den bilden är ju sen Donald Trump kom till makten också otroligt gestaltad. Och så kloka personer som senaste året på fullt allvar menar att ska man sticka ut behöver man bete sig på det sättet. Det är det vi behöver bryta. Vi behöver ha en diskussion om normer på nätet. Och varför ska jag vara en annan person på nätet än när jag är i ett annat sammanhang? Använd den kraften som finns i det personliga mötet och säkerställa att det är den typen av diskussioner vi har online. Och det handlar inte om att vara rädd för en debatt eller så. Men det handlar om att sätta streck när diskussionen är starkt antidemokratisk och tar till knep som inte gör att det blir ett jämbördigt samtal. Jag kan ju bara bekräfta det. Liksom vi har ju väldigt många duktiga företrädare som är duktiga på nätet. Men bara den senaste tiden, Anna Ekström, det har varit en debatt kring vinster i välfärden, och vi har lagt ett förslag om begränsa vinst i skolan. Och hon har fått ta väldigt mycket argument på Twitter och annat än argument också. Och hon har varit precis som hon är som person. Saklig, kunnig och liksom väldigt trevlig. Och det har ju gjort att hon har ju vunnit den debatten, tycker jag. Just för att hon är sig själv också i andra kanaler. Så att jag kan väl bara bekräfta. Och inte dras med i det. Nej. Där, för det är lätt att göra det. Och då glömmer man ju att 90% är ju tysta betraktare. Och som därmed helt tappar förtroendet för politiken, som redan är liksom i någon slags allmän bild, så är det här elitföraktet, politikerföraktet, föraktet mot medier. Allt det här är ju inte bara längre populistiska begrepp, utan vi slänger oss lite med det så fort vi känner att det blir någonting vi vill lyfta ur vårt perspektiv. Och då är det viktigt att bemöta det konstant. Men vilket ansvar har de här 90%, den här tysta massan, betraktarna som kanske ser mycket hat och hot och ser hårda diskussioner och vänder ryggen till? Och vi gör det med civilkuraget online. Finns det någon möjlighet? Har vi alla ett ansvar för ett bättre klimat på nätet? Absolut. Och jag tycker att vi ser det här i Backa Durmaz som varit nu under VM. Har varit en jätteviktig del av det. Men samtidigt så är det ju... Det händer ju så pass ofta så att det blir liksom normaliserat. Och vi har ju nämnt siffran 14% här som utsätts för näthat och liksom inte ens kommenterat. Det är ju helt jäkla oacceptabelt. Den siffran ska ju vara noll. Men liksom, och för mig som jobbar med politik, alltså det blir liksom, man behöver påminna sig själv om att det här är helt oacceptabelt. Och jag tror att vi är många som behöver göra det. För att man ser återigen kraften i att vara många som liksom står upp för ett positivt samtal.
är ju väldigt, väldigt viktig. Och vi kan ju lagstifta, det har vi gjort, och lagstiftning har en normerande effekt. Det är jätteviktigt, vi kan utbilda, vilket ni gör på ett fantastiskt sätt. Skolorna har ett uppdrag, men till syvende och sist så är det liksom, det är väl en del av samhällskontraktet att vi liksom, vi ska ha civilkurage både på och utanför internet. Men det som är lite farligt nu, det är att det finns en verklighetsbeskrivning som nästan gör att vi som står upp för mänskliga rättigheter, som tar det för självklart att inte hata och hota, ska uppleva att vi är i en slags minoritet. Och det är ju det här vi behöver se upp med, att vi har ett ansvar för att gå inte loss i 180 när man ser något provocerande inlägg. Jag tror att det är lite för tidigt att känna att det som hände igår bara var att stå upp för hat och hot, utan vad gör vi om det visar sig att det var ganska mycket anonyma konton, det var ganska mycket bot förstärkt. Vad är det då vi har gjort? Ja, vi har haft ännu en diskussion som är full pott för antirasisterna. Och vi har en diskussion som också ytterligare har sått liksom ännu mer polarisering. Och det här behöver vi vara så varsamma för. Och då tror jag att gå till era närmaste vänner, kolla runt lite, blicka runt i en verklighet. Och det är det som är så konstigt, att jag ska sitta och säga det, som i grunden är så otroligt nätoptimistisk. Men alltså skippa nätet och prata med varandra och hitta verklighetsperspektiv. Åk ut i landet och se att det här svartvita inte existerar. Människor går varje dag till sina jobb och lever i en verklighet som löser mycket av problemen. Allt är inte rosenrött, det är skitmycket vi behöver jobba med, men det är inte så som vi ofta tror när vi bara väljer att gå loss på någonting som är väldigt hatiskt på nätet. Ja, den 3 juli så startade vi faktiskt en stor kampanj som egentligen bygger på att gå i bräschen för den ödmjuka frågan i en tid där bara sanningar basuneras ut och det är envägskommunikation. Så vi hoppas ni kommer se den. Det handlar om att just våga ställa en fråga och en till för att få till en dialog. Så jag hoppas att ni hänger på också. Jag hade något mer att tillägga. Nej, men jag tänkte bara återknyta på att det inte alltid är svart och vitt och att det är väldigt lätt att dras med i näthat. Alltså, det bygger ju på mänskliga psykologiska faktorer. Man behöver ju inte vara medveten om att man faktiskt utsätter någon annan för näthat eller kanske till och med en brottslig handling. Utan det handlar väldigt mycket om grupptryck och distans och känslan av anonymitet. Och den kan förstärkas liksom bakom skärmen när vi inte ser folk. Och även om man har sitt riktiga namn på sitt Facebook-konto eller Twitter-konto så tror man att man är mer eller mindre anonym. Så det är viktigt att liksom känna till, men också liksom för sig själv. Att, så här, att på något sätt ta det lite lugnare, inte reagera känslomässigt. För att nu börjar vi också se fall av folk som har delat hatiska inlägg och faktiskt fälls för. Eller där liksom någon säger, du har faktiskt begått ett brott här. Och sen har personen inte varit medveten om det. Och det kan vara precis lika allvarligt eller till och med mer allvarligt att dela näthat än att faktiskt vara ursprungsavsändaren till det, för att man åsamkar en större skada. Så att, försök att ta det lite lugnt, även, alltså, både vad gäller liksom det negativa och det positiva. Behöver verkligen 200 000 människor racka ner på en rasistisk kommentar, eller räcker det att det är 50 000 eller 10 000 som gör det? Hur okay, mår den här som hela också blir motsagd? Vi kanske behöver vara ödmjukare generellt. Ja, men ödmjukare generellt, absolut. Och ställa fler frågor, mer lyssna och mindre basunera ut. Då är ju egentligen sociala medier och internet en fantastisk arena för dialog. Så kan vi inte bara försöka ha det målet, att vi får till det tillsammans? Det tycker jag skulle vara fantastiskt. Har vi någon mer fråga från publiken? Nej, men vi har från livesändningen. Kul! Vi har en fråga. Är det inte oroande att yttrandefriheten står så lågt kurs idag? Britt, vad säger du om det? Men alltså, kan vi verkligen säga att yttrandefriheten står så lågt i kurs? Är det inte så att det nästan inte finns rim och reson på yttrandefriheten? Jag brukar använda mig själv som exempel. Jag har precis besökt 40 skolor runt om i landet. Så pratar jag med elever om att alltså, elever behöver fortfarande stärkas i att våga göra sin röst hörd. Unga människor idag brottas precis som alla andra unga generationer innan. Vad är min röst värd?
Och det är jätteviktigt att stärka och lyfta fram alla de fina beståndsdelarna i en demokrati. Men då ändå påminna om att jag har en yttrandefrihet och jag kan uttrycka den i klimatfrågan till exempel. Men det är ju direkt korkat att bry sig om vad jag tycker om klimatfrågan jämfört med en forskare som kan det här sedan 25 år tillbaka eller så. Alltså, vad är fakta, vad är åsikter? Det är den här. Och yttrandefriheten, det är ju inte bara ett jag, jag, jag. Ska det här samhället existera behövs ett vi. Och jag har alltid sagt att jaget inte står i konflikt med kollektivet. Men det finns ju tendenser i liksom hur man beskriver yttrandefriheten som att det är en konflikt. Och här behöver vi få en massa politiska liksom, klicka i den där tendenserna som finns. Liksom. För här finns en berättelse att göra i vad människor åstadkommer tillsammans. Men alltså yttrandefriheten, nog 17 lever den som 17. Känner du likadant? Många medskick jag får från dig. Ja. Nej, jag kan bara hålla med. Jag tycker vi har... Men den diskussionen tenderar ibland att bli skev. Men jag tror väl att det kanske är präglat av vår näthatsdiskussion här. Och då är det är ju viktigt liksom att den faktiskt att den tystar också. Men separat ställd så kan man väl ändå säga att yttrandefriheten har gyllene möjligheter. Jag tror att många är trötta på den här hårda tonen och de extrema åsikterna, men med kniven mot strupen så tror jag inte folk skulle liksom, vi förbjuder folk att säga vad de vill, utan jag tror att yttrandefriheten ändå står sig ganska stark. Har vi fler frågor från livesändningen? Hade varit kul att höra varje panelmedlems konkreta lösning på att demokratisera det digitala rummet. Vad skulle behöva göras handfast och konkret? Men jag tycker vi har varit jättekonkreta. Alltså, man kan ju inte förändra andra. Man kan bara börja med att utgå från sig själv. Sen tycker jag att man har ett ansvar att försöka förstå den världsbild andra har. Jag älskar ju Sören Kierkegaards enkla metod om att du kan inte förändra någon om du inte förstår var de befinner sig. Och i olika delar i samhället tror jag att man ska lägga mycket krut på just den delen. Och sen börja med sig själv. Alltså om vi här inne enas om ett förhållningssätt. Och det handlar inte om att bli kyrkotanter allihop. Det är inte det. Men alltså, vi måste ju sluta hata, hota och alla de aspekterna. Och helt enkelt våga vara tråkiga online också. För att vi är ganska tråkiga bitvis. Vi behöver liksom inte sticka ut och leta efter de här virala effekterna och så. Människor vill ha djuplodande samtal också. Och tokiga saker och galna saker. Och lite arga kan vi gott vara. Men vi behöver inte hota, hata och tysta människor. Och Jean-Pablo, vad säger du? Men jag tycker också det är viktigt liksom ur ett politiskt perspektiv att man förstår att också att demokrati bygger ju på att det finns olika åsikter och att man liksom kan debattera och argumentera. Det betyder liksom inte att man måste tycka att någon annan är dum i huvudet eller borde dö liksom. Så att jag tror att det finns ett bildningsuppdrag fortfarande att man måste kunna ha i en valrörelse, om man bara tittar i valrörelsen, det måste kunna finnas en bitvis också hård politisk debatt där man argumenterar med åsikter, men någonstans där går liksom gränsen. Jag tror vi alla liksom som jag kan bara gå till mig själv, det är klart att man har skrivit en tweet och sen har man andas och liksom tittat på den och sen har man liksom tagit bort den. Och det tror jag liksom är ett bra förhållningssätt när man jobbar med det jag gör. Ibland så kan man få bli förbannad, men då behöver man inte skriva en tweet om det varje gång. Tänk efter före. Björn? Jag skriver under på det här, men jag tycker också att Britt berörde någonting spännande för att just det här, vår förmåga att överskatta vår egen kunskap om ämnen som vi inte är experter på, att faktiskt intressera oss för och lita på dem som faktiskt kan någonting om saker och ting. För där finns det ju också forskning som visar att om man inte kan någonting så har vi en tendens att överskatta vår kunskap inom ämnet, och kan man någonting så har vi en tendens att underskatta vår, så att det blir en skev dialog där. Så fråga de som kan och ta reda på vad de du pratar med faktiskt kan om en fråga. Det är väl en jättebra utgångspunkt, förutom då generositetsprincipen och att faktiskt bete sig. Ja. Och jag är ju inte i panelen, men jag tar med friheten att säga vi har två öron och en mun. Så att lyssna mer än vi basunerar ut sanningar tycker jag är en bra start. Har vi några fler frågor?
Hej, Åke Nygren, Digitala biblioteket, Stockholms stadsbibliotek. Jag funderar lite grann på det här med plattformar och det demokratiska samtalet och det nya digitala offentliga rummet, så att säga. Det är lätt så att vi säger så här, vi måste som partier eller bibliotek i vårt fall, eller så här, vi måste vara där folk är. Och då, var är de? Ja, de är på Facebook och Twitter och så vidare. Och det är ju liksom vår tids nya offentliga rum, fast det egentligen inte är offentligt. Alltså det är lite motsvarighet till att ha ett bibliotek inne i en galleria som är privatägt. Att man är inbäddad i en privat, på privat mark, så att säga, med allt vad det innebär. Så jag undrar om ni har några tankar kring alltså inom politiken, politiska partiernas ansvar att inte bara reagera på teknikutvecklingen, digitala utvecklingen, utan också att i någon mening vara proaktiv, att erbjuda alternativa plattformar, alternativa rum, digitala rum att föra ett demokratiskt samtal i. Jag tycker politiken har ett stort ansvar för allt, tänkte jag säga. Nej, men det är klart det finns ett ansvar. Samtidigt är det ju, det är väldigt komplext om man tittar på Facebook som plattform. Facebook är ju större nationer. Alltså det går liksom inte att komma runt. Men jag tror att det är jätteviktigt att man som att just det som du säger, att politiken inte bara ska följa den tekniska utvecklingen. Man ska också ha en idé om riktning. Och här tror jag liksom just diskussionen med liksom demokratin och dess påverkan är jätteviktig. Vi ser ju ett stort, som kanske inte alltid är jätteoffentligt, men det pågår ju väldigt mycket diskussioner kring valpåverkan. Hur funkar det? Liksom, hur ska vi förhålla oss? Hur ska liksom politiken förhålla sig? Hur ska lagstiftningen förhålla sig? Hur ska man? Så att det pågår ju en sån diskussion. Absolut. Men sen ska man ju inte glömma bort att apropå liksom alternativa plattformar. Det är svårt att vara alternativ till, liksom, till Facebook. Mm. Ja, det där Åke tarvar ju ett par timmars diskussion. Men jag tänker mig lite bara crazy. Kan man väl fundera över de här sista aspekterna som lyftes fram i undersökningen om att det finns ett intresse för att rösta online. Om man ser ett framgångsrikt arbete med e-legitimationen, att det till den typen av tjänster då finns utrymme för att diskutera vissa frågor kopplade till politiken på olika sätt och vis. Men i övrigt handlar det ju om att det finns ju verkligen ingen som kan se att man kan bygga relevanta plattformar där du får så stora mängder av människor. Men däremot via den typen av tjänster att du skulle kunna addera. Det är ett spännande tänk, men det krävs ju att det då drivs inifrån. Apropå biblioteken och deras roll i den här demokratiska utveckling vi befinner oss i, så det är ju en typexempel också på en aktör som ju faktiskt representerar en demokratisk infrastruktur som väldigt mycket skulle kunna hantera mycket av de här frågeställningarna vi har. Den typen av samtal vi har haft här, det vill jag se över landets alla bibliotek. Att du har en plats dit där du kan gå in, som redan igår kväll, och ta reda på hur ligger det till med det här Jimmy Durmas kontot. Vad händer? Är det här 3000 hat- och hotfulla kommentarer? Eller vad var det egentligen? Sånt tänker jag mig också. Så vi är många som sitter på olika pusselbitar. Och det ni gör här vad gäller att ge statistik och vad har du för fantastisk titel? Folkbildning, digital folkbildning. Det är klockrent. Alltså det är ju sånt vi behöver jobba med. Vi kan åka på turné. Ja, vi åker på turné. Fler frågor? Någon mer fråga? Nej, men då får vi avrunda. Vi har dragit över tiden. Och tack för ert engagemang att ni har varit här. Och ni hittar rapporten på svenskanochinternet.se. Och i höst kommer den ordinarie stora rapporten också. Så då hoppas jag att ni håller utkik. Och vi kommer vara i Almedalen och prata om politik och internet. Och digitaliseringen i skolan och en massa andra saker. Så vi kommer ses där också, tror jag. Bra, tack!